Hon ansågs osänkbar. White Star-linjens stolthet som 1912 gav sig iväg på sin jungfruresa, Southampton, New York. Men sent på kvällen den 14 april kolliderar hon med ett isberg och sjunker. Över 1000 personer följer med i djupet, men några överlever. Vi visar nu hittills okänt material, bilder och intervjuer med några av de svenskar som var med på den sista färden med emigrantångaren Titanic. Southampton den 6 april 1912. Älskade Emily och småttingar. Jag är nu i Southampton som du ser, lilla älskling. Vi skulle ha lämnat med Amerikalinjens båt Philadelphia, men alla Amerikalinjens båtar är upplagda. Så nu ska vi lämna Southampton på onsdag med White Star-linjens båt Titanic. Det är en alldeles ny båt, första resan den gör över Atlanten. Vi lämnar här från onsdag klockan 12 och kommer väl in till New York på måndag eller torsdag. Det sägs att sedan alla livbåtar lämnat Titanic kom ett stort lugn över fartyget. Det var som om allt stannade upp och så bars över vattnet tonen av en psalm. Stillheten ackompanjerad av den gnistrande stjärnhimlen, det blanka stilla havet, gav den sjunkande Titanic och alla hennes olyckliga människor ett sken av något sakralt, nära nog himmelskt. Man skulle nästan kunna erfara Guds hand eller försynen, eller ödet. De döende, de kvarlämnade fick en hjältegloria över sig i denna grandiosa final. Här stod, sa man senare, miljonärer och fattiga emigranter sida vid sida. De lämnade plats i livbåtarna för att kvinnor och barn skulle få en chans. De väntade nu tåligt på en ganska säker, men mycket accepterad död i Atlanten. Det är en falsk bild, men få har kunnat föreställa sig hur Alfrida Andersson handlade när hon hade sett efter sina 5 barn in i det sista. Inte heller vet vi hur Anna Danbom gjorde eller vad Alma Pålsson och hennes 4 barn tänkte när de upptäckte att de kommit för sent till livbåtarna. Panik kan inte beskrivas i ord. Dödsångest kan knappast förstås. Något lugn kom inte över Titanic. Bara en allt mer stegrad panik. Där till slut allt som fanns kvar var ett svart, iskallt hav. Detta och ingenting annat. I början av april 1912 var det stor fest i Långebro utanför Kisa. Det var medlemmar ur Bräntorps missionsförsamling och man tog avsked av några familjer som skulle emigrera till Amerika. Det var lantbrukarfamiljen Anders och Alfrida Andersson och deras 5 barn Ebba, Ellis, Ingeborg, Sigrid och Sigvard. Anders Andersson hade lyssnat till locktoner från svågen Ernst Danbom som kommit på besök till hon. Anderssons var förhållandevis välbärgade och på så vis typiska emigranter. Det var inte de fattigaste, men inte heller de rikaste som emigrerade. Det var mellanskiktet. Ernst Danbom var svensk-amerikan och gift med Anna Danbom, syster till Alfrida. Ernst och Anna var gifta sedan 1 år och i Sverige hade de fött ett barn. Ernst var dessutom emigrantvärvare. Han hade betalt av Vita Stjärnlinjen att värva emigranter och fick provision på dessa. Förutom familjen Andersson hade han övertalat hemmansägaredottern Anna Nysten att följa med och från hon reste sammanlagt 11 personer. Maurits Ådahl från Asarum i Blekinge var en annan typisk emigrant. Han hade vistats i Amerika tidigare
återvänt till Sverige med hustrun Emily och skulle i april 1912 tillbaka till USA. De bodde ju när de var hemma i Sverige i Maurits föräldrahem. Men sen intill så var det rätt så mycket mark så han köpte en liten tomt där som han tänkte han skulle bygga ett hus till sig och Emily. Och då var det igen det här att försöka att få tag i lite snabba pengar. Av den anledningen så skulle han åka tillbaka till Amerika. Ja, morfar han åkte tillsammans med en som vi kallar för Kapten Holm. Men som också har arbetat som snickare hemma hos morfars far. Så de kände varandra. Och när de då ska åka via Köpenhamn med tåget där så träffar de en dam ifrån Karlshamn, Adele Landegren. Så de här tre har sällskap mot England då. Emigrationen var en massrörelse. Aldrig tidigare eller senare har Sverige sett en sån folkvandring. Mellan 1860 och 1920 utvandrade omkring 1,2 miljoner människor från Sverige. Huvudparten for till Nordamerika för att söka bättre utkomst, mer betalt, en drägligare tillvaro. I Sverige tjänade exempelvis en arbetare på Bofors 35 öre i timmen. En bonddräng hade i genomsnitt 2,80 om dagen. En bläckslagare i Stockholm kunde jobba på ackord 57 timmar i veckan och kom då upp i så mycket som 55 öre i timmen. En helt vanlig arbetarfamilj i Jönköping betalade under ett år en hyra på totalt 179 kronor, vilket kan jämföras med en enkel biljett i Titanics tredje klass från Göteborg till New York, 181 kronor. Därför var det inte ovanligt om det kunde ta mellan 5 och 10 år att arbeta ihop en Amerikabiljett. Efter den misslyckade storstrejken 1909 drivs flera politiskt och fackligt aktiva svenskar i frivillig landsflykt. En av dem hette August Andersson. Han var vänsterman och hade tillsammans med några likasinnade hos Kalmar ungsocialister utgivit en tidskrift betitlad Gula faran, ett namn Andersson senare fick själv. I Gula faran utpekades en känd svensk som tjuvarnas kung. Detta var Oscar den andre, rikets högste makthavare. Och att kalla honom för kung bland tjuvar uppskattades inte av det officiella Sverige. Andersson gick dock fri från tryckfrihetsåtalet 1906, bosatte sig i Ystad och skaffade sig nya vänner och ovänner. Till slut ansåg han det var dags att lämna Sverige. I Amerika borde det vara lättare att förverkliga det socialistiska lyckoriket. Andersson for via Köpenhamn. Men istället för att uppge sitt riktiga namn köpte han en så kallad Amerikaväst. Likadant gjorde Carl Olof Jansson. Liksom Andersson var en socialist, politiskt aktiv och utbildad till snickare. Han var son till Charlotta och Alfred Jansson i Vaden i Korsberga utanför Jo. Och han skulle fylla 22 år den 17 maj. Och han reste ifrån Sverige för att slippa värnplikten. Och han for till Köpenhamn och där köpte han en så kallad Amerikaväst. Det var en väst som man kunde skaffa och där, i den fanns det alla papper som behövdes och pass. Kommersen med dessa västar var livlig i Köpenhamn. Och många svenskar köpte på så sätt ny identitet och nytt namn inför resan västerut, som August Andersson. En nära vän, Ivar Wennerström, fick släppa till efternamnet till de förfalskade handlingarna. Och från Köpenhamn utvandrade nu en man vid namn August Wennerström.
En annan person som bytte identitet inför resan till Amerika var Erik Gustav Lind från godset Jordanstorp i Sörmland. Han hade i unga år gått i sjöss efter att fadern förlorat godset. Pappan alltså var inte något särskilt duktig på jordbruk, men däremot var han mycket efter fruntinner och kortspel. Så att han spelade faktiskt bort hela egendomen. Och Malisen säger det att när han satt sin hustru som insats, när det inte fanns något kvar av gården, då slutade de andra spela. Han fick fara ut till staterna och han kom dit och tog värvning ut i handelsflottan. Erik Lind gick senare in i amerikanska flottan och avancerade till kommendörkapten. Han var en av de första som landsteg på ön Martinique efter det stora vulkanutbrottet. Han undsatte fartyg under boxarupproret och deltog i det spansk-amerikanska kriget. Han bosatte sig i New York och fick som tack för sina insatser provision på kolleveranser till den amerikanska flottan och byggde upp en ansenlig förmögenhet. Han gifte sig, men äktenskapet slutade i skilsmässa. Och så återvände Lind till Sverige där han gifte om sig med Elsa Karsten som hade en son, Åke, från ett tidigare äktenskap. Han lovade modern att när de lämnade Jordanstorp då så skulle han komma tillbaka och köpa igen den när han hade gjort sin karriär ute i staterna. Och det måtte ha lyckats där i början för att han kunde till slut fara hem till Sverige och köpa igen den gamla fädern i gården. Och han slog väldigt på stort där. Han hade med sig bilar och han hade chaufför med sig och han hade hästar med sig. Och då räckte inte stallet till det gamla och då skulle det byggas nytt och det kostade naturligtvis väldigt mycket pengar. Och han började också en affärsrörelse i Sverige, import av amerikanska artiklar. Och som, det gick inte för att det var något fel på allting som han gjorde och han var för snäll. Han var en underbart snäll människa så han trodde alla om gott. Och då råkade han i klorna, kan jag faktiskt säga, på en ful ockrare i Stockholm som hade lånat pengar alltså till honom. Och när fordringsägarna började så satt han åt min styrfader och han beslöt då till slut att återvända till staterna för att reda upp sina affärer där igen. Och det var meningen att mamma och jag skulle följa med. Men då tyckte de att det var bäst att pappa for först. Tre år tidigare hade man börjat bygga det som skulle bli världens största atlantångare, Titanic. Och hon blev nummer två i en serie om tre jättelika systerfartyg, Olympic, Titanic och Britannic. Och det var Olympic alla kom att tala om. Titanic var bara nummer två. Beställaren av dessa fartyg hette White Star Line, vita stjärnlinjen, och var i början av 1900-talet ett av världens största rederier. Vita stjärnlinjen var brittiskt, men egentligen amerikansk, ägt under konsortiet IMM, International Mercantile Marine, skapat av miljardären Pierpont Morgan, en av världens mäktigaste finansmän. En knivskarp konkurrens på Nordatlanten hade drivit fram både större och snabbare fartyg. 1894 fanns inget fartyg över 10 000 ton. 1907 kom Cunard-linjens Lusitania, följt av Mauritania på drygt 30 000 ton. 1911 Olympic på 45 000 ton. Att det fanns en marknad var uppenbart. Den enorma emigrationen från den gamla världen till den nya var basen för alla de stora rederiernas verksamhet.
Någon större lönsamhet fanns inte från första klass resenärerna. De stora pengarna låg i tredje klass, the steerage. Dessa miljoner och åter miljoner passagerare betalade på så sätt första klass passagerarna och deras luxuöst inredda avdelningar. Dessa havens bjässar såldes i den aktuella reklamen såsom varande osänkbara. En engelsk firma, Stone Lloyd, tillverkade vattentäta dörrar till fartyg, och om man använde deras system för vattentäta dörrar skulle fartygen som byggdes bli osänkbara. Helt följdriktigt gav man också ut en katalog, Unsinkable Ships, eller osänkbara fartyg. Titelsidan anger också mycket riktigt detta, men bläddrar man upp ser man plötsligt att titeln nu är ändrad till Ships Practically Unsinkable, praktiskt taget osänkbara fartyg. Katalogen utkom 1906, 6 år före Titanic. Hela tesen om osänkbarhet byggde på att fartygen var indelade i olika avdelningar som skildes åt av skott eller väggar. Titanic kunde flyta med de 4 förligaste avdelningarna vattenfyllda. En större olycka än så var mer eller mindre otänkbar. En av alla dessa paradoxer med Titanic är att eftersom hon sjönk kallar vi henne idag för osänkbar, medan alla andra fartyg som inte sjönk därför måste bli sänkbara i våra ögon. Beslutet att bygga Titanic och hennes systrar togs 1907 av direktören för Vita stjärnlinjen, Bruce Ismay, och ledningen för Harland & Wolffs varv i Belfast på Nordirland. Allt blev med gigantiska dimensioner. Titanic blev 269,5 meter lång, 28 meter bred och 55 meter hög från skorstenskransen till kölen. 3 miljoner nitar höll ihop skrovet. Skorstenarna var var och en omkring 24 meter höga, men den fjärde, den aktersta, var en attrapp som egentligen fanns där eftersom det gått mode i 4 skorstenar, och då måste Titanic och hennes systrar också ha det. 29 ångpannor slukade 600 ton kol om dagen och drev 2 fyrcylindriga trippelexpansionsmaskiner och en turbin. Tillsammans kunde de utveckla omkring 50 000 hästkrafter. Maskinerna, som vägde 995 ton vardera, drev sidopropellrarna som tillsammans med centerpropellen vägde 98 ton. Från början var avsikten att bygga 3 helt identiska fartyg, och därför tillverkades allt i serier. Den inredning som fanns på Olympic stod också att finna på Titanic. Endast några smärre obetydliga förändringar på Titanic skilde henne från Olympic. Skickliga hantverkare utrustade första klass med en ypperlig inredning. Fartygen var stilkopior, och för första klass passageraren med riktigt gott om pengar fanns möjligheten att välja vilken stil man ville resa i. Matsalen var i jakobinsk stil. Det franska kaféet var i jugend. I rökrummet fanns pärlemorinläggningar, handskurna ekpaneler och en magnifik öppen spis. Ovanför spisen hängde en tavla av den kände engelske marinmålaren Norman Wilkinson. För första klass fanns också gymnastikhall, turkiskt bad, simhall och stora promenadytor. Olympic sjösattes den 20 oktober 1910. Det 269 meter långa skrovet var vitmålat för detta enda tillfälle för att göra sig bra på pressfotografernas bilder. Det tog 62 sekunder att sjösätta henne, och det var bara för denna minut och 2 sekunder hon var vit. Sen togs hon in i torrdocka och målades svart.
Titanic sjösattes den 31 maj 1911 och det var inte alls lika stor uppståndelse som vid Olympics sjösättning. Sjösättningsdagar var sedan länge helgdagar. Alla var lediga och därför fick inte heller någon betalt. Varvsarbetarnas hustrur brukade alltid reservera pengar för sådana sjösättningsdagar när lönen uteblev. Det tog ett knappt år att utrusta Titanic. Över 10 000 människor fanns på Harland & Wolff vid tiden för Titanics byggande och en stor del av dem var sysselsatta med att färdigställa henne. Den 2 april 1912 gjorde hon sin provtur i Irländska sjön och gick sedan ner till Southampton där hon låg i nästan en vecka för att provianteras. De flesta svenskarna reste via Göteborg med Wilsonlinjens Calypso. Från avresan 5 april finns inga anteckningar, men strax innan for en annan Amerikaresenär och han skrev följande. Klockan 10 på kvällen la vi ut från kajen i Göteborg med den stora och präktiga nordsjöångaren Calypso. Det var så sent på kvällen att man icke kunde från båten se bekanta ansikten. Säkerligen hade även jag någon där som vinkade åt mig. Ack, vad det grät och vad det viftade. Och hur det ropade, dels från båten och dels från land. En skara människor på minst 3000 personer hade samlat sig. I det ögonblick båten gled från kajen stämde en svensk-amerikan från båten upp och sjöng sången. O, hur saligt att få vandra. Då sjöngs det under tårar, både från båten och kajen. Emigranterna inkvarterades ofta på särskilda hotell i Hull eller Grimsby och for sedan med tåg till Southampton. För många av svenskarna kom nu den stora överraskningen. Deras fartyg var upplagda. Det var strejk i de brittiska kolgruvorna och det fanns bara ett enda fartyg som skulle gå den 10 april, Titanic. Detta upptäckte bland annat Agnes Sandström och hennes barn Margit och Beatrice. Då när mamma kom då med sin biljett då, så säger de att det var kolstrejk där så vi kunde inte få åka med den båten. Utan då fick vi, blev att vi överflyttade till Titanic. Och då säger de, ja det ska ni vara riktigt glada för den här båten kan inte sjunka så. Sandströms var på väg hem. Agnes hade sin make Hjalmar i San Francisco och hon och barnen hade besökt Sverige. Erik Lind hade rest via Berlin och där hört talas om Titanic. Lind tog sig till London där han köpte sin biljett i första klass. Min styrfar hade varit förut gift med den amerikanska, jag vet inte om han var svensk ursprung tror jag, och de var skilda. Och han ville inte att hon skulle få reda på att han kom till staterna. Han tog då ett antaget namn för han ville inte att hon skulle då se i passagerarlistorna som alltid publicerades i tidningarna, första klass passagerare, vilka de var. På Titanic kallade sig Lind för Lindgrey. I passagerarlistan fanns ingen anteckning om varifrån han kom eller vart han skulle. Detta kom hans familj sedermera bittert att få ångra. Maurits Ådahl hade kommit till Southampton redan 5 april. Inte heller Ådahl skulle resa med Titanic. Han hade ju inte biljett till Titanic utan han skulle åka med Amerikalinjens Philadelphia. Men sen på grund av kolstrejken så gick inte deras båtar, så blev de överflyttade till Titanic. Titanic skulle gå från Southampton mitt på dagen den 10 april. Några timmar tidigare steg passagerarna ombord. I synnerhet tredjeklasspassagerarna var imponerade
av den höga standarden. Vi fick så bra betjäning som vi kunde önska oss. För det var fint i hytter och överallt. Och bra mat och fint dukat. Och ja, så vi var inte tillbakasatta. Många tredjeklasspassagerare hade aldrig tidigare haft det så bra som de hade det ombord på Titanic. Vita stjärnlinjen kände bland annat till svenskarnas svaghet för knäckebröd. Och i den förtryckta matsedeln påpekade man särskilt att det serverades svenskt knäckebröd. Titanics avgång var ingen större händelse. Visserligen var det hennes jungfruresa. Men eftersom systern Olympic var den mest kända väckte Titanics avgång mycket lite uppmärksamhet. På väg ut orsakade tidvattenströmmar i kombination med Titanics propellersug att ett annat fartyg, New York, slets loss och drogs ut mot Titanic. Kollisionen förhindrades i sista stund, men var ett slående exempel på att man inte helt behärskade Titanic. Skrockfulla sjömän tog incidenten som ett dåligt tecken inför sjöresan. På kvällen anlöpte Titanic rädden till Cherbourg på den franska kusten. Kontinentpassagerare och resenärer som kommit från Afrika med båt och sedan tåg via Marseille steg ombord. I synnerhet i tredje klass var det stor blandning på folkslag och det liknade nästan en minivärld eller ett mikrokosmos. Nästa dag, den 11 april, löpte man in på rädden till Queenstown på den irländska sydkusten. Flera passagerare passade nu på att sända en hälsning från den sista europeiska hamnen. Erik Lind skrev hem till hustrun. Käraste lilla min Elsa, innan jag nu lämnar denna delen på jordklotet sänder dig en varm, kärleksfull hälsning. Du kan ej ha en aning vilken koloss denna båt är. Och aldrig kunde man ha en aning om vilken lyx. Första resan, och tänk, kan ta 5000 passagerare. Ja, jag hoppas att jag får vara frisk. Så kan du lita på att jag ska söka få allt utrett och klart. Jag ska nu skriva varje dag. Gud beskydde dig och må och vår lille Putte får vara kry. Hälsa mamma, med tusende kyssar, din egen, ensamme, Erik. I tredje klass skickade Carl Robert Karlsson ett vykort till sin far Emanuel i Vessigebro i Halland. Vykortet hade Carl köpt ombord. Nu är vi på båten. Den är icke liten. Det är första gången den går över Atlanten. Vi bor som på det finaste hotell. Här är riktigt trevligt. Här är folk från alla länder. Båten är så stor så han rör sig inte för så stora vågor som husalängor. Den går så tungt som stod han stilla, men vi har ej rest så långt. Ni tror nog att vi har det svårt och tråkigt, men hade jag visst att det gick så bra så skulle Anna fått följt med. Adjö. Och så gick Titanic. Det mesta blev nu rutin ombord. Man hade omkring 5 dagar framför sig innan man nådde New York. Hytten var fin, tyckte mamma. Och allting var bra där nere. Och maten var fin. Och vi fick till och med vispa grädde. Och ett par tre rätter till maten. Och så fick man sitta så trevligt. Inte med brickor och sånt där, utan det var långbord liksom dukat. Man kunde sitta och äta. Och då brukar jag säga att så fin mat kan ni inte köpa nu för pensionen en gång. Det fanns många barnfamiljer ombord.
Beatrice Sandström var 1,5 år gammal. Hennes syster Margit var 4 år och Agnes var inte den enda att resa ensam med sina barn över Atlanten. Alma Paulsson från Bjuv i Skåne var på väg till Chicago med sina 4 barn, Stina, Torborg, Paul och den yngsta Gösta som var 2 år. På alla dessa emigrantfartyg lades tredje klass ogifta ensamresande kvinnor och familjer längst akterut, medan ogifta män lades längst förut och en lång korridor på edäcket förband de bägge delarna. Söndagen den 14 april satt Jansson, Wennerström och de andra socialisterna och talade om framtiden. På eftermiddagen satt vi och talade om att som på tisdag skulle vi vara i hamn. Men det intresserade oss föga när vi kom i land, för vi hade det så bra. Vi behövde endast gapa för att stekta sparvar skulle flyga in i halsen. Och jag liknade det hela vid ett fullständigt kommunistiskt samhälle som vi socialister drömt om. Samma dag mottog kapten Edward G. Smith ett flertal isvarningar. Han var nästan i vita stjärnlinjen, den högst betalde och mest betrodda av alla kaptener. Flera passagerare valde inte fartyg. De reste med EJ, som han populärt kallades. Is och isberg hade i april 1912 siktats mycket längre söderut än andra år. I Marconi-stationen var Titanics första telegrafist Jack Phillips emellertid överlupen av passagerarnas privata telegram. Han och andra telegrafisten Harold Bride var så stressade att den sista isvarningen från ett annat fartyg, Mesaba, aldrig kom upp på bryggan. Den blev av misstag kvar i telegrafisthytten, men den varnade för isberg rakt i Titanics kurs. Bruce Ismay diskuterade samma eftermiddag farten med maskinchef Joseph Bell utan att konsultera kapten Smith. Man hade ännu inte öppnat alla pannor och beslöt nu att göra det. I klartext innebar detta att man trots varningar om is och isberg, trots meddelande till utkikarna att spana efter is och trots att vattentemperaturen sjunkit till omkring noll, nu ökade farten. Denna känsla av trygghet, av totalt förtroende till tekniken, speglade sig också i antalet livbåtar. I Titanics certifikat angavs att de måste ha 962 livbåtsplatser. Men samma certifikat gav henne tillstånd att ta 3547 människor. Detta vanvett berodde på Board of Trade, det brittiska handelsdepartementet. Reglerna var hopplöst föråldrade och nästan 20 år gamla. Men lagändringar var väntade och en ny revolutionerande davitkonstruktion fanns ombord. Den kom från svensken Axel Velin som konstruerat så kallade dubbelverkande eller kvadrantdävertar. Däverterna till Titanic göts i Bergslagen och monterades samman i Trollhättan. Så många som 64 båtar kunde tas på Titanic med Velins dävertar. Men eftersom reglementet inte föreskrev detta blev det endast 20 båtar. Natten var kall och klar. Myriader stjärnor speglade sig i det stilla havet. I första klass var middagen avslutad. Det började bli lugnt. Orkestern under ledning av Wallace Hartley avslutade kvällen med ett potpurri ur Hoffmans äventyr. Sista stycke blev Barkarollen. Överallt på Titanic hade passagerarna lagt sig eller var på väg att lägga sig, och ännu en dag till havs var till ända. Klockan var nästan 20:20 när utkikarna Frederick Fleet
och Reginald Lee siktade något som de senare kom att beskriva som två sammanställda bord. Fleet slog tre slag i utkikens klocka, fara rakt förut, och meddelade: is rakt förut, sir. Vakthavande förste styrman William Murdoch beordrade dikt styrbord och full fart back. Men på knappt 40 sekunder var man framme. Man verkade gå klar. Det var nära ögat, sa Fleet. Vi bodde tillsammans med en fru som heter Elna Ström. Och sen hade hon en flicka som var i våran ålder. Vi låg ju på natten, hade lagt oss, vi barn. Och mamma och de satt upp en stund och pratade. Men sen gick de till sängs också. Och då kom det en väldig smäll, sa mamma. Och den smällde så förskräckligt så de var oroliga och steg upp. Och liksom sa till varandra, men den här båten, han kan ju inte sjunka, sa de. Men vi trodde det var bara tillfälligt att det stanna. Men så när det var ett stund så kom det att knacka på oss och vi skulle stiga upp. Men det hade vi ju gjort då. Och då sa de att jag hade stött emot ett isberg. Och det har blivit ett hål. Och det skulle snart lagas. Så på ett par timmar skulle det vara färdigt. Annars skulle det komma en annan båt. Och tas med det. Isberget hade i själva verket punkterat Titanics styrbordssida på en sträcka av 90 meter. Det var en tredjedel av fartygets hela längd och med en sådan skada var hon dödsdömd. Det otänkbara, det osannolika hade inträffat. Den osänkbara var på väg att sjunka. Kapten Smith och Titanics konstruktör Thomas Andrews inspekterade tillsammans skadorna. Andrews meddelade Smith den ohyggliga sanningen. En till en och en halv timme kunde Titanic flyta, ansåg Andrews, om alla skott höll. Bland de första att inse att något allvarligt inträffat var de tredje klass män som låg långt förut, långt ner. En av dem var Carl Olof Jansson som väckts och rusat upp på däck. Han återvände och fick en mycket obehaglig överraskning. Då sprang jag ner i min hytt för att hämta mina andra kläder, klockan och väskan. Men hinde inte få tag i mer än klockan och rocken då vattnet med en väldig fart kom in i hytten. Då måste jag springa upp på däck igen. Högre upp märkte en annan passagerare, Lawrence Beasley, att trapporna lutade på ett mystiskt sätt. Det var en underlig känsla av någonting ur balans och man kunde inte få ner foten där den skulle. Jag kunde inte se någon lutning, det var bara möjligt genom balanssinnet. Sandströms ombads, liksom övriga tredjeklasspassagerare, att stiga upp och ta på sig livbälten. Då sprang jag där och letade efter mina strumpor, för jag skulle på dem med. Sedan så kommer jag ju ihåg då när vi skulle iväg så fick jag för mig att jag skulle tvätta mig. Och det sa mamma, det hinner vi inte tvätta oss utan vi skulle starta iväg förstås. Men jag skulle in och vrida ur den där vattenkran. Men då svarade hon mig att det bryr jag sig inte om för det rinner in lika fort i alla fall. Och därmed så gick vi. Mamma, hon visste precis vad hon skulle göra. Så hon fick på oss lite kläder. Och så fick hon mig på armen och sedan Margit och fick hålla i kjolen. Och så fick hon gå för den redan. Det är jättelångt att komma upp innan man kommer på däck. Första och andra klass väcktes artigt och ombads gå upp på däck med livbälten på. Men Titanic var så stor och gav en sån trygghetskänsla att få steg i livbåtarna. Tredje klass var inlåsta till en början. Grindar, stängda dörrar och vakter förhindrade effektivt att de nådde båtdäcket. Det fanns 2207 människor ombord
med livbåtar till endast 1178. Vattnet var nu minus en halv grad kallt. Cunardlinjens Carpathia befann sig på 58 sjömils avstånd. Kapten Rostron kunde först inte tro sina öron när telegrafisten Thomas Cottam kom med beskedet. Men han lät sig övertygas och meddelade Titanic att man borde nå fram på 4 timmar. Detta var inte barnfamiljernas natt. Anderssons, liksom övriga familjer, hade sina hytter långt akterut. När till slut budet kom att kvinnor och barn skulle upp på däck måste männen stanna kvar. Understyrman Charles Lightoller följde regeln kvinnor och barn till punkt och pricka. Han ansvarade för många babordsbåtar och i exempelvis nummer 8 fanns plats för 65 människor. Den firades med 26. Reglerna var till för att följas. Förste styrman Murdoch på styrbordssidan tyckte det var viktigare att man räddade så många som möjligt. Därför lät han männen stiga i båtarna om det fanns plats. Drygt 80% av de manliga passagerare som överlevde kom att ha William Murdoch att tacka för sina liv. När de flesta livbåtarna firats släpptes tredje klass upp. Sandströms hyttkamrater, Elna och Selma Ström, följde med upp för lejderna, men i trängseln försvann de och Agnes såg dem inte mer. Jag tog mig upp och kom på översta däck. Och det var så mycket rep, så jag satte mig på dem och tänkte nej, nu blir jag inte ta med mig. Men så var det något som drev mig till räddningsbåten. Och den första som jag vet, den var full. Och den andra var också full, så jag kom inte i dem. Och den tredje, då var det den som var betjänen som var i vår hytt. Han sa att jag skulle i det, så han hjälpte i oss. Han lagade så flickorna kom i först och sen hjälpte han i mig. Ja, jag har inga minnen, men när jag var liten, som jag inte själv kom ihåg, så sa jag att månen trillade ner på oss. Och antagligen var det nödraketerna som jag hade sett. Vid en av de sista båtarna diskuterade Maurits Ådahl och John Holm med Adele Landegren. Hon lämnade sina pengar till Holm. Där var de i bättre förvar, ansåg hon. Mina reskamrater vore särskilt lugna, men till slut så sa kapten Holm till mig att det var bäst om jag gick i räddningsbåten. Och till den ändan så bundde de på mig ett livbälte och hjälpte mig i båten. Erik Lind hade befunnit sig tillsammans med en annan svensk förstaklasspassagerare, Håkan Björnström Stefansson, under en del av olycksnatten. Min styrfader alltså och denna Björnström hjälpte passagerare ombord hela tiden. Men sen så började ju båten att luta så förfärligt så att vattnet, de stod i vatten till slut. Och då fanns det ju inget annat att göra än att hoppa i, och det gjorde de båda två. Björnström lyckades hoppa så han kom i en livbåt som de just hade sänkt ner i vattnet, men min styrfar kom inte ombord på denna båt utan hamnade i det kalla vattnet. Alma Pålsson kom för sent till livbåtarna. Det hade tagit för lång tid att klä barnen. Hon mötte August Wennerström uppe på båtdäcket och bad honom att hålla ett barn. I detsamma gjorde Titanic en överhalning. En våg sköljde iväg alla och Wennerström tappade barnet. Musikerna under kapellmästare Wallace Hartley hade samlats efter kollisionen och spelat glada ragtime-melodier, wienervals och andra populära stycken. 5 minuter innan allt tog slut hann de spela ett sista stycke som andre telegrafist Bride kallade Autumn. Kanske var det valsen Songe d'automne, höstdrömmar. Samtliga maskinister stannade kvar.
De höll igång elektriciteten för att ljuset skulle fungera, för att det skulle finnas ström till Marconi-stationen. 3 minuter innan Titanic försvann slocknade ljuset. Ingen maskinist överlevde. Propellrarna glimmade 50 meter upp i luften mot den gnistrande stjärnhimlen. Människorna klängde sig fast vid stag, relingar och däckshus i ett sista förtvivlans hopp. 1500 människor befann sig på Titanic eller i det iskalla vattnet. Klockan 20 minuter över 2 var allt slut. De allra flesta fick inte plats i en livbåt. Carl Olof Jansson var en av dem. Den stora båten sjönk med en väldig explosion. Och det sista var att hoppa direkt i vattnet. Vi var 2 svenska pojkar. Jag och en tidningsman vid namn August Andersson från Ystad. Vi höll varandra i hand och kämpade gemensamt för livet. Vi fick slutligen fatt i en flotte spiller och lösryckta från fartyget som vi höll oss fast vid, men vi blev så många till slut så den sjönk. Då uppstod full slagsmål i vattnet för att få en del att släppa så någon kunde bli räddad. Det lyckades. När jag tänker på det hela så förstår jag inte hur jag kunde bli räddad. Men min kallblodighet att kunna stöta ifrån mig de andra så att vi kunde hålla oss över vattnet gjorde mycket till. Det är hemskt, men i ett sådant ögonblick är det endast frågan om sitt eget liv. Min syster Margit, hon pratade mycket om att hon kom ihåg att de skrek så väldigt. Kom ihåg. Hon hörde det där ljudet efteråt. August Wennerström tog sig liksom Jansson upp i den vattenfyllda båten A. Wennerström kunde knappt fatta det som skedde runt om honom. Skriken runt omkring oss upphörde allt mera. Liken flöt då tätt så att man trodde sig kunna gå på dem. Och i vår underliga farkost föll den ene efter den andra ner och dog. De flesta frös ihjäl inom några minuter. Det var bitande kallt och skriken tystnade snart. Till slut vågade sig en livbåt, nummer 14, tillbaka och bärgade 4 människor. En av dem dog strax därefter. Familjen Sandström hade hamnat i livbåt nummer 13. Det var så mycket människor på den här båten och så packat. Mamma och så hade kommit en till så hade vi inte klarat oss. Eller om de hade tagit tag eller något. Men det var ju lugnt den där natten. Så att det var. Men de var oroliga för att när Titanic sjönk att det skulle bli vågor. Men det gick ju bra. Och sen fick mamma stå där med mig på famnen och min syster hålla i kjolen. Ända till Carpathia kom. Carpathia nådde fram vid 4-tiden på morgonen och bärgade 712 människor. De vuxna klättrade upp för repstegar medan barnen hissades upp i tygsäckar. Sen kom vi upp på den här stora båten. Alltså därför innan så när de skulle dra upp mig så hade de mig i en säck och drog upp mig. Och när jag kom dit upp så skulle jag ju leta rätt på mamma. Och då fick jag tag i en tant som hjälpte mig att leta rätt på henne. Och då när jag kom fram så satt hon och grät. Och jag undrar ju varför hon gråter när vi har haft så hemskt roligt. Men då sa hon, du förstår inte det här lilla barn, så det ska du få reda på när du blir stor. Carpathia vände åter mot New York i den tidiga morgonen 15 april med 712 räddade. 1495 människor omkom. Bland dem befann sig familjerna Andersson och Danbom, Carl Robert Karlsson, Maurits Ådahl, Dennis reskamrat John Holm och Erik Lind, det högre befälet med kapten Smith
Först styrman Murdoch, liksom konstruktören Thomas Andrews, medan Vita stjärnlinjens direktör Bruce Ismay överlevde. När de första nyheterna nådde ut kunde man knappast tro dem. Två telegram blandades ihop, vilket blev: vi boxerar Titanic mot Halifax. Men så kom sanningen. Världens största och modernaste fartyg hade gått under på sin jungfruresa. Från Halifax sändes fartyg ut för att bärga de lik som drev i sina livbälten. Kabelfartyget Mackay Bennett var det första som gick, lastad med trälådor, is och sågspån. Klassskillnaderna följde in i döden. Första klass lades i trälådor, tredje i segelduk och besättningsmän i en hög på däck med is om de inte begravdes i havet. Man fann Alma Paulsons lik. I en ficka hittade man ett munspel. Alma begravdes på Fairview-kyrkogården i Halifax. Man fann också en liten pojke, ungefär 2 år gammal. Ingen visste vem han var, men Mackay Bennetts besättning blev så berörda att de betalade hans begravning och hans gravsten ett minnesmärke över det okända barnet. Senare har man förstått att detta var Almas son Gösta. Genom en ödets slump kom gravarna att stå bara någon meter från varandra. En chockad värld krävde att något måste göras. 2 sjöförklaringar i USA och Storbritannien försökte utreda katastrofen. Emellertid blev ingen ställd till ansvar. Benägenheten att finna en syndabock var stor. Kapten Stanley Lord och hans fartyg Californien beskylldes för att ha legat i närheten av olycksplatsen men aldrig kommit till undsättning, trots att Californien i själva verket var allt för långt från Titanic och aldrig skulle ha hunnit fram i tid. Kapten Lord dömdes av opinion och tidningar. Emellertid kommer modern sjösäkerhetslagstiftning ur Titanic-katastrofen. Livräddningsutrustning till alla, regler för telegrafin och livbåtsövningar med fartygens besättningar var några resultat, men framför allt skärptes förståelsen för naturens krafter och den mänskliga teknikens skröplighet. August Wennerström överlevde, bosatte sig i USA, blev trädgårdsmästare och egen företagare. Sitt namn, Wennerström, behöll han. Carl Olof Jansson överlevde också. Även han bosatte sig i Amerika. När Carl kom till Amerika så träffade han en smålandstös och gifte sig med henne. Och byggde ett hus till sig och sin hustru i Waho, Nebraska. Och där levde han hela sitt liv. Och man berättade att han var sällan utanför stan. Han hade rest färdigt, det får man förstå. Och han återvände ju aldrig till Sverige. Men där i Waho gick han under namnet Titanic Jonsson. Erik Lind omkom. Hans kropp hittades aldrig. Eftersom han rest under falskt namn tog det lång tid innan Vita stjärnlinjen erkände att Lind omkommit med Titanic. Då började ryktena att ta fart bland folket på landet, för de trodde ju inte han var död, och det var så mycket historier om det där. Och den fortlever än i denna dag i trakten där omkring. Så att en god vän till mig som arbetade på kursgården Solbacka, han träffade där ett fruntimmer som sa det att nej då, han är inte död, utan han kom igen till Stjärnå, och han hämtade en flicka som han var kär i, och de gav sig iväg. Helt enkelt rövarhistorier. Maurits Ådal begravdes i havet. Hans tillhörigheter återsändes till Sverige. Tyvärr det enda som kom tillbaka till Sverige, det var hans klocka
och klockkedja, en trasig lyckoamulett, manschettknappar. Och som möbelsnickare han var så hade han en liten pennkniv också. Och som liten så hörde man ju talas om den här lilla morfars ask när vi var hemma hos mormor i Asarum. Och när vi barn eller barnbarn då ville titta på den här så var det liksom mormor, det var väl en högtidsstund. Det var väl en känsla, det här var det enda hon hade kvar av sin älskade Maurits. Så då fick man sätta sig in i matrummet i stillhet när den här lådan plockades fram och man fick titta på klockan och de här sakerna. Den var utstakad hur länge man ska leva. För det var väl inte meningen man skulle dö då, när så många dog, tror jag. Och mamma, hon ville leva, hon ville inte dö. Så hon var så glad för att hon fick leva så länge. Det är bara som en saga för mig. Fast jag blir lite rörd i alla fall, mer nu när jag har varit äldre. När det liksom pratar om det. Så länge man berättar om havet kommer man att berätta om Titanic. Hon kommer alltid att gå ut från Southampton på Atlanten på sin olyckliga resa. Möta sitt isberg, gå under och så börjar det hela om från början igen. Därför kan man också konstatera att Titanic nu, precis som Vita stjärnlinjen en gång i tiden utlovade i sin reklam, äntligen har blivit osänkbar.